Jag såg dina lådor. Är det fyrverkerier i dem? Hej! Ja, jag är faktiskt artificiär. Jag arbetar med fyrverkerier. Vad spännande! Hur började du med det jobbet? Det började som en hobby när jag var ung. Jag gillade ljuseffekter. Du verkar ha mycket utrustning. Är det farligt? Det kan vara farligt om man inte är försiktig. Säkerhet är jätteviktigt. Vad gör du för att skydda dig när du jobbar? Jag har alltid skyddshandskar och glasögon och använder brandsläckare. Har du någonsin blivit rädd när du arbetade? En gång smällde en raket för tidigt, men ingen skadades. Vilka regler måste du följa för att arbeta med fyrverkerier? Det finns många lagar i Sverige. Man måste ha tillstånd från kommunen. Så man kan inte bara köpa fyrverkerier och använda dem själv? Nej, bara på nyår och vissa helgdagar får privatpersoner använda dem. Gör du mest privata eller stora offentliga shower? Oftast stora shower, till exempel på festivaler och nationaldagen. Hur lång tid tar det att förbereda ett stort fyrverkeri? Det kan ta flera dagar, ibland en hel vecka att bygga ihop allt. Vad tycker du är det roligaste med ditt jobb? Jag älskar att se publikens reaktioner när himlen lyser upp. Finns det några speciella svenska traditioner med fyrverkerier? Ja, på valborgsmässoafton använder man ofta fyrverkerier och braser. Brukar du göra shower här i villakvarteret också? Ibland, men jag informerar alltid grannarna först för deras säkerhet. Vad kan man göra om man har husdjur som är rädda för smällar? Då kan man spela musik hemma så att djuren inte hör smällarna lika mycket. Vilken typ av fyrverkeri tycker du är vackrast? Jag tycker om de färgglada palmerna. De fyller hela himlen. Har du någon gång tävlat i fyrverkerikonst? Ja, i Malmö finns en tävling varje sommar med olika lag från Europa. Vad händer om något går fel under en show? Vi har alltid en plan för att stoppa showen säkert och ringa räddningstjänsten om det behövs. Hur lär sig någon att bli artificiär i Sverige? Man går en speciell utbildning och lär sig mycket om kemi och säkerhet. Är det ett yrke som många väljer? Ja, det är ganska ovanligt, men vi är en liten sammansvetsad grupp. Jag tycker det låter spännande, men också lite läskigt. Ja, det gäller att alltid respektera fyrverkerierna. Då är det roligt och säkert. Tack för att du hjälper mig med listan, Erik. Självklart, Anna. Det är roligt att planera sånt här. Jag vet inte var jag ska börja. Det finns så mycket. Vi kan börja med det viktigaste, som en barnvagn. Ja, barnvagn. Vilket märke tycker du är bra? Många gillar Emmaljunga. Den är populär i Sverige. Bra tips.
Vi behöver också en spjälsäng. Absolut. Och madrassen måste vara av god kvalitet. Det är sant. Hur många lakan ska jag köpa, tror du? Kanske 4 eller 5, så du har extra om något händer. Jag skriver upp det. Vad mer behöver vi? Kläder. Bodys, pyjamas och lite mössor kanske. Och en filt. Svenskar gillar ullfiltar till barn. Ull är varmt på vintern. Det är smart. Vi får inte glömma badbalja och handdukar. Nej, precis. Bomullshanddukar är sköna. För småbarn. Hur är det med blöjor? Ska jag skriva upp det? Ja, men många ger blöjor som present på baby shower. Det visste jag inte. Då behöver jag inte köpa så många. Just det. I Sverige är det vanligt att ge praktiska gåvor. Jag har hört talas om babynäst. Är det nödvändigt? Det är mysigt, men inte helt nödvändigt, tror jag. Kanske kan jag önska med det som present. Bra idé. Hur ser din budget ut, Anna? Vi vill helst inte lägga mer än 10 000 kronor. Det borde räcka om ni bara köper det viktigaste först. Fint. Vi kan alltid komplettera senare. Just det. Många loppisbutiker har billiga barnkläder. Bra tips! Så hållbart också. Ska vi skriva en lista för släkten också? Ja. Då kan de välja något från önskelistan. Och det blir lättare att undvika dubbla presenter. Perfekt. Tack så mycket för all hjälp idag, Erik. Oj, vägen är fortfarande stängd. Jag undrar hur länge det tar. Ja, jag hoppas det går snabbt. Klockan tickar ju. Hur mycket försenade tror du att vi blir? Kanske en timme. Kartan visar ju rött överallt. Ska vi leta efter en annan väg, Erik? Jag har kollat redan. Alla alternativ är också stängda. Typiskt. Jag måste jobba 10:00. Min chef gillar inte när jag är sen. Jag förstår dig, Anna. Men det är inget vi kan göra nu. Har du meddelat din arbetsplats om förseningen? Ja, jag skickade ett sms till min chef. Han förstår. Vad tror du orsakade olyckan? Det står att en lastbil krockade med en bil. Åh nej. Hoppas ingen blev allvarligt skadad. Trafiken kan vara farlig ibland. Speciellt på E4. Ja, E4 mellan Stockholm och Uppsala är ofta trafikerad. Många pendlar där varje dag. Jag visste inte att E4 är så viktig. Jo, det är en av Sveriges längsta vägar. Kartan visar fortfarande att vi måste vänta. Suck. Vill du lyssna på lite musik så länge? Gärna. Har du någon ny svensk musik? Jag laddade ner den senaste låten av Veronica Maggio. Perfekt. Jag tycker om hennes röst. Visste du att hon är från Uppsala? Nej, det visste jag inte. Kul att höra. Nu ser jag poliser framför oss.
kanske öppnar vägen snart. Jag hoppas. Vi behöver lite tur nu. Annars får vi öva på tålamod idag. Ja, ibland säger man. Den som väntar på något gott. Väntar aldrig för länge. Typiskt svenskt ordspråk. Det hjälper att skratta lite i såna här situationer. Ja. Titta! Nu börjar bilarna framför oss köra. Äntligen! Då kanske vi inte blir så sena ändå. Titta på den här modellen av ett flygplan, Anna. Ja, Erik. Den ser fin ut. Du gillar verkligen flygplan. Ja, och vi bor ju så nära flygplatsen. Det passar mig. Jag vet. Men ibland är det väldigt mycket oväsen. Sant. Flygplan som startar kan vara högljudda. Det är svårt att sova tidigt på morgonen ibland. Men det är praktiskt att bo så nära Arlanda, tycker jag. Det tar bara 10 minuter med bil till terminalen. Om vi ska resa, går det snabbt och smidigt? Och ibland kan man se stora flygplan från fönstret. Barnen tycker om att titta när planen lyfter och landar. Jag också. Det känns lite äventyrligt. Men bullret är ett problem. Speciellt på kvällarna. Vi kanske kan köpa bättre fönster mot ljudet. Ja, ljudisolerade fönster vore bra. Jag har hört att kommunen ger bidrag för det ibland. Det visste jag inte. Det låter ju positivt. En vän sa också att hus nära flygplatser är billigare. Ja, priserna är lägre än i Stockholm city. Men är det svårt att sälja huset senare, tror du? Kanske lite, men många vill ändå bo nära flygplatsen. Jag tycker om närheten till affärer och bussar här. Ja, och vi har flera restauranger i närheten också. Ibland hör man olika språk på gatan. Det är spännande. Det är sant. Flygplatsen för människor från hela världen hit. Har du sett att nya flygplatsen i Umeå växer snabbt? Ja, jag läste det. Flygplatser utvecklas mycket i Sverige. Ibland tänker jag på hur mycket vi flyger nu för tiden. Ja, men det finns fler miljövänliga flyg nu också. Det vore bra med elflygplan i framtiden. Verkligen. Då skulle det bli tystare här hemma också. Tänk att vi bor där så många resor börjar och slutar. Ja, och vi får se världen komma till vår lilla ort. Det regnar mycket idag. Vad ska vi hitta på med barnen? Ja, de blir rastlösa om de bara sitter stilla. Vi har många brädspel där borta. Kanske spela något? Bra idé! Fia med knuff är alltid populärt hemma hos oss. Ja, eller Monopol. Det brukar vara roligt och lärorikt. Sant. Barnen kan träna på att räkna pengar då. Vi har också flera pussel. Det tar tid. Och de gillar bilder. Jag såg ett med en karta över Sverige. Det är kul. Perfekt! Då kan de också lära sig svensk geografi.
Ska vi rita tillsammans efteråt? De älskar att måla. Bra idé. Vi kan göra en tävling om vem som ritar finast regn. Och titta, vi har massor av färgpennor. Efter det kan vi kanske läsa högt ur en barnbok. Absolut. Petson och Findus är alltid en favorit. Jag gillar också Alfons Åberg. De böckerna är mysiga. Jag hörde att Astrid Lindgrens böcker är populära i hela världen. Ja, speciellt Pippi Långstrump. Hon är verkligen känd. Vi kan också göra ett litet quiz om deras favoritfigurer. Kul! Och om de blir trötta kan vi bygga en koja med filtar. Åh, en koja! Då kan vi läsa och mysa där inne också. Kanske dags för fika då? Saft och kanelbullar. Det låter supergott. Fika hör till en regnig dag. Visste du att svenskar ofta fikar flera gånger om dagen? Ja, det är en fin tradition. Det skapar gemenskap. Efter fikat kan vi kanske spela charader tillsammans. Ja! Barnen älskar att gissa och göra olika roller. Det blir en rolig och aktiv paus efter allt stillasittande. Om regnet slutar kan de kanske leta efter regnbågen också. Just det. Men tills dess håller vi oss till våra spel här inne. Ja, vi kommer nog få en väldigt mysig dag tillsammans. Jag tror det med. Barnen kommer ha mycket att göra. Ska vi börja plocka fram spelen redan nu? Ja, jag fixar brädspelen. Du tar fram färgpennor. Hej Anna! Kan jag fråga dig en sak? Självklart, Erik. Vad vill du veta? Tänk om du vann en stor resa. Hur skulle du reagera? Oj, jag tror att jag skulle skrika av glädje. Det vore en dröm som går i uppfyllelse. Jag kan verkligen se dig göra det. Vilket land skulle du helst vilja besöka? Jag vill alltid åka till Italien. Rom verkar så vackert. Rom är verkligen fantastisk. Jag var där förra året. Vad gjorde du där? Jag såg Colosseum och åt mycket glass. Låter underbart. Jag älskar italiensk mat. Ja, pizza och pasta är svåra att motstå. Speciellt tiramisu. Skulle du följa med mig? Absolut. Jag packar min väska direkt. Ja. Vi tar nog med en kamera också. Självklart. Vi måste ta många bilder. Tror du att vi skulle åka tåg eller flyg? Tåg vore ju mysigt. Men flyg går snabbare. Sant. Tåg genom Europa är ju populärt bland unga. Ja, Interrailkortet är känt bland studenter. Jag har alltid velat testa det någon gång. Vi skulle kunna besöka Paris också. Och ja, Eiffeltornet och croissanter till frukost.
Det låter som en lyxig resa. Tänk att dela äventyr med en god vän. Det gör resan mycket roligare. Så om jag verkligen vinner, packar du då? Självklart. Jag står redo med passet. Vi borde börja spara till souvenirer redan nu. Bra idé! Min mamma samlar på kylskåpsmagneter. Jag med. Då har vi ju anledning att resa mer. Ja, världen väntar på oss. Hej Erik, kan du hjälpa mig att välja takbox? Självklart, Anna. Har du kollat på olika modeller? Ja, men jag är osäker på storleken jag behöver. Hur många väskor tänker du ta med på semestern? Vi är 4 personer, så ganska mycket bagage, tror jag. Då behöver du nog en stor takbox. Minst 400 liter. Finns det olika sätt att fästa takboxen på bilen? Ja, de flesta monteras på takräcken. Är det svårt att montera takboxen själv? Det är ganska enkelt om man följer instruktionerna. Jag kan visa dig hur man gör. Vill du prova nu? Ja, gärna. Men är det tungt att lyfta upp den? Vissa takboxar är tunga, men jag hjälper dig att lyfta. Tack. Påverkar takboxen bensinförbrukningen? Ja, den ökar lite eftersom bilen blir mindre strömlinjeformad. Hur mycket mer bensin går åt? Ungefär. Kanske 10% mer vid motorvägskörning. Oj, det hade jag inte tänkt på. Är alla takboxar säkra? De flesta är säkra, om de är rätt monterade och låsta. Jag hörde att takboxen måste vara rätt packad också. Ja, tunga saker ska ligga längst ner och nära mitten. Finns det regler om maxvikt i takboxen? Ja, oftast får man ha max 75 kilo totalt på taket. Det är bra att veta. Kan man köra snabbt med takbox? Det är säkrare att hålla max 120 kilometer i timmen när du har takbox. Varför just 120 kilometer i timmen? Vid högre fart kan vind få takboxen att lyfta. Intressant. Behöver jag något extra tillbehör? Många köper extra spännband och en stege. Vilket märke rekommenderar du? Thole är ett svenskt märke. Känt i hela Europa. Då kanske jag ska välja en Thule takbox. Bra val! De passar ofta också när det snöar mycket. Perfekt. Tack, Erik. Jag känner mig mycket tryggare nu. Titta på den här modellen, Anna. Ser du bilen? Ja, Erik. Den ser supermodern ut. Är den självkörande? Ja, helt självkörande faktiskt. Skulle du lita på den? Jag vet inte riktigt. Det känns lite läskigt. Ja, förstår. Men datorer gör färre misstag än människor. Sant. Men tänk om tekniken slutar fungera?
Det är en risk. Men de har många sensorer. Jag undrar om bilen känner igen fotgängare. Absolut. Den har kameror och radar för att upptäcka folk. Spännande. Men kan den köra i regn och snö också? Det sägs att de testas mycket i Norrland på vintern. Visste du att Göteborg testar många elbilar? Ja, Sverige är ganska tidiga med ny teknik. Men skulle du själv somna i bilen om den kör själv? Det skulle kännas konstigt första gångerna. Men kanske efter ett tag. Man vänjer sig nog. Tänk hur mycket tid man kan spara. Läsa. Eller jobba. Exakt. Eller bara titta ut genom fönstret och slappna av. Det låter ganska skönt faktiskt. Men jag skulle nog titta på vägen ändå. Jag också. Bara för att vara säker. Tror du gamla människor skulle våga åka med? Svårt att säga. Min mormor skulle nog vara skeptisk. Min farfar också. Han gillar att köra själv. Tekniken förändras så snabbt nu. Visst. Tänk på när mobiltelefoner kom. Det är sant. Ingen vågade använda dem i början. Nu kan vi inte leva utan mobilen. Kanske blir det samma med självkörande bilar snart. Jag hoppas de gör vägarna säkrare. Det vore toppen. Mindre stress, färre olyckor. Vill du provåka en om du får chansen? Ja, men bara om du åker med mig första gången. Självklart, Anna. Vi provar tillsammans då. Vilken härlig dag det är i parken idag. Ja, verkligen. Jag älskar att vara utomhus. Ska vi försöka komma på roliga saker att göra utan pengar? Absolut. Det är kul att vara kreativ. Vi sitter ju redan här med picknickfilt. Det kostar inget. Vi kan titta på folk som går förbi. Ja, det är lite som gratis teater faktiskt. Har du lagt märke till hur många som har hundar här? Ja, nästan alla i Stockholm verkar ha en liten hund. Man kan gissa hundarnas namn. Den där ser ut som en Molly. Och den där kanske heter Sigge. Vi kan också ta bilder av naturen omkring oss. Bra idé! Ljuset här är så fint på sommaren. Jag har hört att svenskar älskar att fika utomhus. Det stämmer. En kopp kaffe i parken är perfekt. Fast nu har vi ju redan druckit vårt kaffe. Ja, men vi kan låtsas att vi är på café ändå. Vet du att Sverige har världens mest kaffedrickande folk? Ja, nästan 3 koppar om dagen per person. Vi kan spela kort eller brädspel också. Jag har faktiskt en kortlek i fickan. Vill du spela ett spel? Ja, gärna. Men jag vill inte förlora. Vi får se. Den som förlorar får berätta en rolig historia. Perfekt!
Jag har massor av historier från Göteborg. Jag gillar Göteborg. Haven och spårvagnarna är fina. Det är sant. Men Stockholm har fler parker tycker jag. Särskilt på sommaren. Känns allt så grönt och lugnt. Vi kan också räkna fåglar. Det finns många olika arter här. Och ibland ser man ekorrar också. Tänk vad mycket man kan göra utan att spendera pengar. Ja, det bästa i livet är faktiskt gratis. Jag önskar varje söndag kunde vara så här. Hej Anna! Du ser väldigt glad ut idag. Vad har hänt? Hej Erik! Jag måste berätta om min helg. Den var fantastisk. Berätta. Gjorde du något speciellt? Ja, jag provade på fallskärmsegling i lördags. Oj! Fallskärmssegling. Var det inte läskigt? Lite i början, men mest var det spännande och roligt. Hur kom du på idén att göra det? Min kusin Sofie bjöd med mig. Hon älskar äventyr. Vi var i Varberg, vid havet. Perfekt väder. Var det svårt att lära sig? Nej, faktiskt inte. Instruktören var väldigt hjälpsam. Hur kändes det när du var uppe i luften? Det var som att flyga. Man ser hela kusten ovanifrån. Wow. Såg du något speciellt från ovan? Ja, vi såg massor av segelbåtar och små öar. Jag visste inte att man kunde göra det i Sverige. Jo, det är populärt på sommaren. Speciellt vid västkusten. Instruktören sa att många turister älskar det också. Hur länge var du uppe i luften då? Ungefär 10 minuter. Det gick väldigt fort. Var du nervös innan du lyfte? Ja, hjärtat slog hårt, men jag blev snabbt lugn. Jag hade varit rädd, tror jag. Kanske, men efteråt vill jag bara göra det igen. Fick du några foton från äventyret? Ja, Sofie tog bilder och jag fick en fin affisch. Är det den affischen där borta? Ja, visst är den färgglad. Så roligt minne. Verkligen. Tänker du göra andra äventyr nu? Ja, jag vill prova SUP och kanske klättra. Kul. Kanske jag följer med nästa gång. Gärna. Det är bättre att dela äventyr med en vän. Vad tycker din familj om att du testade det? De blev förvånade, men glada för min skull. Du är modig, Anna. Tack för att du berättade. Tack, Erik. Det var kul att dela det med dig.